Hej allihopa, det var jättelänge sedan vi satt och snackade med varandra så här. Jag har varit lite frånvarande, men nu är jag tillbaka. Jag kommer ha en tävling och låta ut 10 biljetter, alltså 5 stycken som får 2 biljetter var, till en helt ny premiär som är snart. Så det kommer jag prata lite längre in i videon, men först så ska jag prata om, eller snarare avslöja mitt bästa, gulligaste, konstigaste kärlekshistoria, kärleksminne. Så häng kvar så ska vi prata lite kärlek innan jag berättar villkoren och visar er vad trailern och filmen handlar om. Jo, det var så här. Och detta är ju väldigt svårt att knyta ihop säcken på för att det är lite konstigt. Men jag tycker det börjar i alla fall ganska enkelt. Jag hade ett öga på en kille som jag tyckte så väldigt bra ut. Han verkade liksom väldigt så här. Han var så charmig. Jag hade koll på honom lite på Instagram och så här. Min syster hade koll på killen också. Så det var egentligen där jag fick veta vem det var liksom. Så skulle jag till killens hemstad på ett besök. Och då skojade jag med min syster bara så här: tänk om kommer in här nu, för vi gick in på hemmakväll för att köpa godis. Alltså det var verkligen bara skoj, för att hon har ju pratat om att han bor här liksom. Så var vi inne i stan, så jag tänkte bara fjanta mig liksom. Så jag bara, tänk om kommer in här nu och tar mitt godis och lägger det i påsen, kollar ut genom dörren, och vem tror ni kommer in då? Kommer in. Alltså jag blir helt så här. Så jag säger typ så här: Smilla, kolla, är här. Hon bara, oh my god! Det är så här liksom. Alltså det var som en jävla film. Det var helt sjukt. Så jag typ, alltså våra blickar möttes ju och liksom, det blev så sjukt äckligt stelt så att det blev bara jätteobekvämt. Och jag vet att mina föräldrar var med, Smilla var med och 2 andra personer var med också. Och de visste ju vem den här personen var, för att just då var den personen ett ganska så starkt namn. Men det blev jättekonstigt. I alla fall, jag går ut och han killen som var med och säger någonting till typ, jag kommer inte riktigt ihåg det var, men han sa någonting i alla fall. Och jag tyckte såklart att det var ännu mer pinsamt. Sen så skriver jag till en kompis som jag känner, som känner och skriver att jag frågar typ, varför har du aldrig presenterat oss då liksom. Han bara haha typ såhär. Sen så får jag ett nummer av min kompis på Snapchat. Och då tänker jag, vad är det här för nummer? Och så skriver jag såhär, men vad är det för nummer? Han bara, men prova ring. Men jag ringde inte. Men sen så ringer ett nummer till mig. Och då så är det alltså sen jag träffade på hemmakväll. Och han frågar liksom såhär, var det du som var på hemmakväll precis? Och jag bara, ja det var jag som var på hemmakväll precis. Och typ frågar liksom vad jag gjorde här och ja, ganska stel samtal det också. Och sen dagen efter i alla fall så blir jag utbjuden på en fest. Så jag ringer en tjejkompis och frågar om hon vill hänga med mig på den festen. Då var jag var lite feg att inte våga gå på den själv liksom. Så då gick vi på den festen och där så blev vi liksom, ja. Vi fick ett öga för varandra. En liten så här sommarfling. Ja, det var egentligen det som hände. Jätteweird och inte så gulligt heller. Bara jättekonstigt. Men jag tror, det jag vill säga med det är egentligen att jag tror på så här typ ödet. Lite så. Varför skulle han komma in där när jag har precis sagt, typ drivit om att han ska komma in. Det är så här jättekonstigt. Det är som att Gud bara, så, här kommer han. Jag blir jätteansvarig när jag pratar om det här. Men, ja. Det var mitt konstigaste och stelaste kärleksminne tror jag. Så jag tänker att vi drar oss vidare till min dator och kollar på... This is my whole world. My nurse, my mom, my sickness. I'm 18 and I've never been outside. If I did, I would probably die. Hi, my mom sent a bunt. Welcome to the neighborhood. Is your daughter around? No, she isn't. I can't lose you. I'm willing to sacrifice everything just to live one perfect day. Woo! I'm ready to face it all. Det är så här att den 9 juni har sommarens säkert hetaste film premiär. Och den heter Ingenting och allting. Och det handlar om att man ska typ riskera allting för att få leva fullt ut en dag. Vilket jag tycker låter såhär, alltså så ballt. Jag tänker mig att filmen kommer att ha sjukt mycket spänning, romantik och såhär twister. Ja men såhär så att man blir såhär typ galet kär säkert när man går ut från biosalongen, tror jag. Så det är såhär, jag kommer att få dela ut, eller dela ut, lotta ut 10 biljetter. Men alltså 5
biljetter som man får liksom ha med sin kompis. Så att det är 5 biljetter som får 2 var. Så det ni behöver göra är att kommentera och motivera varför just du och din vän ska få vinna biljetter. Så att ni får se på den här fantastiska, romantiska, galna filmen. Så glöm inte det. Jag har ju länkat allting i beskrivningen. Där ni ska gå in på en länk och liksom, ja, ni får läsa vad villkoren är. Så ses vi i nästa video. Puss och kram! To sacrifice everything just to live one perfect day.